En legendary hollow half art. Vilka kort vi tar, båda två. Vi ska inte få vinna denna runda. Hallå och välkomna tillbaka allihopa till en ny video på min kanal. Och denna gången så är det ännu mera Pokémon. Vi har alltså tre paket var. Där vi ska köra en pack-opening. Bäst kort i varje paket, eller i varje runda, får ett poäng. Och så vinner vi ju de bästa korten i slutet sen ju. Den som vinner. Ska du eller jag börja öppna? Jag. Du börjar. Här, koden om ni behöver. Där har vi koden. Perfekt, Minja. Ska jag hålla? En. Två. Tre. Hamnar lite på snickan. Vänta. Den fokuserar inte kameran här. Nu så. En Golark. En Porygon. En Relicanth. Tror jag. De heter en Inkay. En Oddish. En Kirillia. En Lucky Helmet. En Vespi Queen. Oj, där såg man någonting på. Porygon Z som Reverse Hollow. Den är riktigt snygg alltså. Den tycker jag var riktigt snygg. Kan du öppna? Okej, jag är med. Kan du öppna? Oh! En Golurk! Half Art. Det är alltså inte en GX eller EX utan det är en Half Art. Jättetuff. Där har du nog rätt stor chans att vinna. Ja. På första runda. Jag tar dina och lägger undan dem lite. Ska vi se. Koden först kanske. Där har ni den. En Last Special. En Chuckle. En Dome Fossil Kabuto. Deerling. Carbink, Fennekin, Solosis, Rylou, and Reverse. Nu såg man allting. Reverse Holo, Deerling och en Umbreon EX. Vilket kort! Jag tror att pappa leder med den då. Ja. 1-0. Jag kommer vinna denna rundan i alla fall. Gör du verkligen det? Ja! Nähe! Jo! Pappa tappar korten på bordet. Joho, det kommer jag visst vinna. Nej. Jo. Pappa ska vinna. Minja ska vinna. Akta bara kameran där nere. Ja. Tycker du om den? Ja. Du behöver inte viska. Visa koden. Och för nära. Här får ni koden om ni behöver. Och så ger du... Gör du lägga oss pappa? En. Två. Och tre. Oj, kolla. Oj. Du får visa. Ett energikort. En Whimsicott. Och en Vespi Queen till. Persian, det var den du tyckte om va? Ja. En Unknown. Oj. En Goomy. Magikarp. En Spinarak. En Gloom. Reverse Holo. Och... En Legendary En Legendary Holo Half Art. Fick pappa. Oj, det var, kom lite snor med. Vilket kort. Vilka, du kan inte vinna. Vilka kort vi tar, båda två. Du ska inte få vinna denna runda. Det är helt otroligt. Jag ska lägga dem där. Ja, men jag kan ta dem. De är lite längre bakom kameran så vi inte stöter till kameran.
Här får du alla dina. Sen hoppar du lite ditåt. Hitta mig som vi alltid gör. Ja, sätter du det där. Så öppnar jag detta. Kod. Nej, vi ska ju göra så här. 1, 2, 3. Är du med nu? Mm. En acrobike. Super scoop up. Weeping bell. Seedot. Skiddy. Ja, hon tycker om Skiddy. Gjorde du det? Hon var söt. Alolan Rattata. Alltså, kolla hans mustasch. Titta, råttan har mustasch. Och den där gulleksaken har jag ju. Det har du ju. En Torchic. Torchic. En Meditite. En Reverse Holo Swalot. Och en Sceptile. Regular Rare. Och energikort. En Regular Rare, det betyder att du vinner den. Så nu står det 1-1. Mm. Mm. Kör du på nästa? Ja. Det var... Oj. Nej, men det var nog ett annat kort. Det var ja. Det förra. Ja. Det kom inte utifrån den kortleken. Ja, ja. Ja, ja. Det gjorde vi det inte. Säg till om du vill ha lite. Nej, det gick jättebra. Oh my god. Oj. Gör inget. Koden om ni behöver. En. Två. Tre. Undest. Perfekt. En electric. En Wobbuffet. En Whirlipede. Charmander. Titta vad lösen han ser ut. Han står i regnet. Ser du? Stackars. Försök kolla upp korten lite till. En Porygon till. En Panpour. En Pansage. Oh, vad snyggt det var. Reverse Holo Electabuzz. Riktigt snygg artwork på den rackan. Och en Crabominable. Aldrig hört det namnet innan. Det var din bästa den. Denna. Och din. Ja, den är bra. Den var coolast. Håll i denna. Och Charmander var sötast. Den var sötast, det håller jag med om. Men du har en regular rare som din bästa. Ingen holografisk. Då kör vi en Sun and Moon Burning Shadows. Som var barnlås på, känns som. Jag får inte upp den med det. En barnlås på den. Kod. En, två, tre. Weakness policy. Pootown. Bitches. Ja. Ribombi. Mudbray. Dynamo fick vi ju förra gången. Ja, likadan. Oddish, Duskull, Morlal, Reverse Dusclops och... Oh! En Holo Porygon C. Ja, men jag vann på den här rundan med. Ja, det gjorde du faktiskt inte. Nu står det 2-1 till pappa. Det betyder att pappa vann den här gången. Nej! Ja, den var häftig, var den? Den var riktigt häftig. Vilken glans. Ja. Ser du husen här i bakgrunden där? Supersnygg.
Ja, men pappa, jag tar de sötaste korten och bästa korten. Ja, men ska vi göra så här att vi säger hej då först? Hej då! Tack så jättemycket för att ni har kollat på denna videon. Och glöm inte lämna en tumme upp om ni vill se mer med mig och Minja. Denna. Det gjorde du. Så får ni ha en riktigt bra dag. Ha det gott, hej!